Här kommer ett härligt musikaliskt äventyr som alla minns. Flyg iväg! Flyg iväg! Walt Disneys klassiker Peter Pan. Nu kommer den på video. Restaurerad till bättre version. Mer magisk än någonsin. Det är den underbara historien om pojken som aldrig blev vuxen och hans högt flygande äventyr med Lena, John, Mikael och allas favoritälva. Tingeling. Fantastiskt. Se hur de kämpar mot en av Disneys allra värsta skurkar. Ja, det är Krok. Krok. Nu ger vi oss iväg på en spännande och magisk Disneyresa. Lätta ankar! Walt Disneys klassiker Peter Pan kommer på video. Tänk på sommarblommans doft. Och bara lite eldguldstoft. Nu sticker vi! Flyg till ingenstans! Andra stjärnan till höger, rakt in i gryningen. Tavla Peter Pan! Någonting säger mig att jag har sett det skeppet förut. För länge sedan, när jag var mycket ung.